Nu ska jag berätta om fördelen med våran T2 Twin dispenser jämfört med där man bara har plats för en rulle. Det här är ju våran traditionella singel dispenser. Man har en rulle. Nackdelen är ju att man måste byta rulle innan rullen är helt slut. Och då blir det ju kanske 20-30 meter som en så kallad slattrulle som man måste kasta. Och det är ju inte bra för miljön och ekonomin. Här har vi då våran T2 Twin. Där får man plats med två hela rullar. Vilket ju då fördubblar kapaciteten så man behöver inte fylla på så ofta. Risken att det skulle ta slut är ju väldigt liten. Man kan bara ta från en rulle i taget. Det är stängt för rulle nummer två. Men allt eftersom då rulle nummer ett tar slut så faller den här armen ner. Och när gästen kommer då och ser att jag har inget papper, då kan gästen flytta på luckan och kommer åt rulle nummer två. Och lokalvården fyller på en ny rulle när de går sin runda. Så att det blir noll svinn, dubbel kapacitet.